Renés chock över Anjas relation till hustruns exman. Hur? Anja Persson gästar Renés brygga och berättar om bonusfamiljen som många bara drömmer om. René Nyberg och hennes brygga är här med en 10:e säsong till publikens stora glädje. Denna vecka släpps avsnitt 3 av Renés brygga på TV4. Där får vi bland annat möta skidåkaren Anja Persson som delar med sig av detaljer i sitt vardagspussel, som får René att höja på ögonbrynen ordentligt. Det är ju en dröm, säger René med tindrande ögon medan Anja pratar. Vänskap är lyckan till framgång. Anja Persson bor tillsammans med stylisten och designern Filippa Rådin i Umeå. Paret inledde sin relation som goda vänner, men insåg sen att det fanns något mycket mer under ytan. Filippa hade man och barn och Anja var mitt uppe i karriären, så en ny romans var inte på kartan. Till slut gav de däremot efter och i år firar de 10 år som gifta. Filippa har sedan ett tidigare äktenskap dottern Emmy och tillsammans med Anja har sönerna Elvis och Maximilian tillkommit. För att få vardagen att gå ihop har detta medfört att både Anja och Filippa är goda vänner med Filippas exman. Det skulle inte funka annars. Min exman är en del av vår familj, utan att vara i den. Han är en viktig komponent eftersom vi har ett barn gemensamt, har Filippa tidigare sagt till Amelia. Vi är annorlunda i vår familj. I mötet med René Nyberg kommer Anja Perssons bonusfamilj på tal. René och Anja står och snickrar ihop en låda varpå Anja får frågan om hon även hjälper hustruns exman med hans byggprojekt. Ja, absolut. Vi är en stor familj och just nu bygger han ett hus och behöver hjälp där. Han bygger själv en hel del, svarar Anja som menar att det är självklart att de hjälper varandra när det behövs. Men hur kommer man dit? För det är ju en dröm med en bonusfamilj som ser ut på det sättet. En del kan ju inte ens fira födelsedagar ihop för barnens skull, konstaterar René. Anja förklarar att de tog ett gemensamt ställningstagande i sin familj och menar att förutsättningarna ligger i vilken inställning man har. Vi är här för barnen och det är det som är viktigast. Jag tror att där är vi annorlunda i vår familj. Vi dömer inte så fort utan vi tänker efter och pratar om det, säger hon.